Hej, välkomna till Spyro Reignited Trilogy! I förhållande till så börjar jag utforska här i Autumn Plains då alltså. Och ja, framförallt så 100% hade vi ju Summer Forest. Det var väl det, ja, det var väl det vi gjorde liksom mest av tiden så. Så yes, idag ska vi gå vidare då till, ja, vi ska fortsätta här i Autumn Plains då, i Autumn Plains-världen. Och så ska vi gå in i första banan här som heter Skillows Badlands. Så vi hoppar väl in. Det kommer förmodligen vara en cutscene så vi får väl vara redo på det helt enkelt. Den borde komma snart. Ja, där fick han allt. Yes, hur många gems har vi här då? Vi har 400 som vanligt. Okidoki. Yes, vi snackar väl med dig först då. Hey Dragon, I hear you're pretty tough. I bet my cousin Glug, you wouldn't be able to make it through the Badlands without getting singed. Singed? Vet inte vad det betyder, men vad är detta för någonting? Vi kan spotta ut den, ser det ut som. Oh, vi ska spotta den på honom, eller? Nej. På huset? Nej. på katten? Alltså, kanske. Vi testar väl så. Nej, vänta, vilken knapp är det? Spitt så. Ja, det funkar det. Då räddar vi honom, tror jag. Jag vet inte. Kan vi snacka med honom, eller? Nope, verkar inte så. Ja, han blev glad i alla fall, så det var väl, det var väl inte så dumt. Vi ska se lite såna här. Trevligt, trevligt. Det måste ju vara hans hus, kan jag tänka mig. Jag menar, jag vet inte hur han kommer in, men ja, det var väl en fin liten stuga. Då ska vi se, vi har en katt där borta. Kan vi göra så? Jag missade. Ja, så kan det bli ibland. Vi ska se, vad händer här egentligen? Där har vi två orb som vi kan hitta. Oj, oj, oj. Han måste man se upp för. What? Måste jag göra så på honom, eller? Boom. Jep, funkar det. Yes, vi kan... Åh, oh, wow, vad händer? Är det en till sån snubbe? Jag vet inte, det är mycket grejer som händer här alltså. Här har vi en sån här snubbe. Ja, vi borde väl hitta en sån här liten... Ja, den här, precis. Den är ju ganska nice för sån här... Vi ska se, boom! Oh yeah, get sniped! Ja, då räddar vi honom också. Jag vet inte varför vi räddar dem här, men det är väl bra, antar jag. Då ska vi se, vad kan vi göra då? Vi kan gå hitåt, varför inte? Ta lite gems, liksom. Ja, det var inte så jättemycket gems. Ja, här hade vi lite, här hade vi lite, oj, oj, oj. Okej, honom måste vi besegra på något vis. Måste hitta någon sån här orb. Kan vi komma upp dit på något sätt, förresten? Nej, jag tror inte det. Nej, det går inte. Oh, där uppe är någonting. Men den behöver man väl också en sån här... Eller jag vet inte vad vi behöver träna riktigt. Den är ju stark i alla fall, eller den är ju ganska... Ja, vi kan inte öppna den, men... har du något att säga, förresten? Spyro! Our village is being overrun by lava lizards. Can you get rid of them before they eat my little buddies? I'll lower the bridge for you so you can get over there. Ja, men det tycker jag. Cross the bridge, save the villagers. Ja, det gör vi väl. Så ja, nu öppnar upp han öppnar upp den här då. Då är det 8 drakar vi ska döda, va? Det är inte så svårt. Nej, precis, det är bara att göra så. Jag antar att vi måste göra innan den typ, alltså innan drakarna dödar någon sån här villager, för då har vi ju misslyckats, antar jag. Vi ska se, vad har vi i resten då? Här är... Nej, du får inte göra någonting. Bort med dig. Har vi någon mer? Där har vi en till. Du då? Nope. Och han kommer ju kläckas här, va? Ja, han kläcktas. Kom hit med dig. Så. Och så den sista någonstans. Där borta har vi honom. Gör ingenting, nej! Well done, grasshopper. Take this shiny, thing we found to aid your journey. Ja, det blir bra. Men frågan är om man får den andra orben. Uh-oh, it looks like more lizard eggs are dropping down. Are you ready for another challenge? Save the villagers again. Ja, men det går väl bra. Så, okej, nu kommer det nya ägg då alltså. Jag antar att det kommer bli lite svårare nu möjligtvis. Det stod väl ingen difficulty, men jag kan tänka mig att det är svårare. Vi ska se, du kläcks, du öppnas upp, du med. Det är fortfarande 8 stycken dock bara.
Men det är väl, de kanske är snabba nu, jag vet inte. Bort med er, okej, nu ska vi se, vad har vi resten? Här har vi en snubbe. Tjenare, han går bort där, dit ju, boom, okej, vad har vi resten? Där har vi en också som kommer hit, nej, bort! Vad är du? Oj, vad händer? Nej, han åt, what? Okej, honom såg jag inte ens. Jaha. Okej, så nu tror jag att när vi tagit denna, boom, då kommer denna kläckas här borta. Ja, precis, det är den jag inte har hunnit med hela tiden. Nu ska vi se, hinner vi hit nu då? Ja, det gör man ju. Thank you for helping us against Spyro. You deserve another shiny thing. I was going to use it as a nightlight. Ja, det får du inte göra nu, för nu ska vi ha den. Ännu en orb alltså. Trevligt, trevligt. Då ska vi se, 24 orbs. Jag antar att, ja, det finns en till faktiskt någonstans, men vi får väl bara fortsätta utforska här, så borde vi väl hitta den strax. Vi ska se nu, ska vi gå hit då kanske? Vi har lite ödlor, vi har lite gems. Vi har en sån här som vi kan savea hos. Det är väl bra, antar jag. Men vi ska se nu, vi borde ju besegra honom. Jag vet inte om det finns någon... Jo, det finns någonting här va? En sån här skill point. Ja, precis. Skill hos Badlands Cat Bat Quartet. Eller Quartet, jag vet inte. All Cacti, ja det borde ju vara... Alltså de här kaktusarna eller vad det ska vara. Jag tror det är en kaktus. Ja, jag vet inte. Är det där ens en kaktus? Jag menar... Det kan väl... Nej, det här är ju en kaktus. Oh! Okej, okay, man ska bränna alla dem. Det har jag ju missat helt faktiskt. Så... Jag borde ju typ ta och titta igenom här igen nu. Här missar jag lite gems också. Så kan man ju göra. Men finns det gems här bort? Eller, vad säger jag? Kaktusar här? Yes, det gör det. Det är ganska intressant. Cacti kallar de dem. Jag antar att grej som slutar på... Alltså, cactus på engelska. Eller kaktus. Det är ju... Det slutar på US. Jag har märkt att även Colossus. Alltså typ i Shadow of the Colossus. Då slutar det, då är det ju kolossai, det är ju plural. Det känns lite weird, men så funkar det engelska språket, antar jag. Ja, så det är därför det blir cacti här då, antar jag. Men kan vi inte komma upp till det stället, eller? Jag vet inte, det känns inte som det är riktigt, va? Eller jag menar, vi kan, alltså, om vi gör så här, kan man göra så? Nej, det funkar inte så. Nej, då får vi väl... Ja, för jag förstår inte, det är, ja, vi måste gå runt där på något sätt, va? Ja, jag tror det, jag tror det. Så vi sticker väl vidare helt enkelt. Vad händer där uppe? Kan jag typ skjuta ner honom? Jag vet inte om jag ska det, men vi kan väl pröva, antar jag. Det är väl inte så dumt. Vi plockar upp den här och så försöker vi sikta på honom då alltså. Vi kan ju närma oss lite. Vi ska se, funkar det här tror vi? Det tror jag nog. Boom! Ja då. Då fick vi en sån här. Jaha, ja. Vi ska ha 8 sådana tydligen. Det visste jag inte, men det kanske är någon sån här... Någon quest som kommer upp här snart som jag kanske inte aktiverat ännu, men... som vi kommer aktivera. Varför sticker du dit? Oh, wow! Pro gamer. Så kunde man göra. Då ska vi se, vad är det här? En bomb, antar jag. Ja, det var det. Ja, en gem. Trevligt. Då ska vi se, här har vi en sån snubbe. Vi väntar på den och så hoppar vi. Boom! Get wrecked. Då ska vi se, vi har lite sån här. Vänta, räknas det också som kaktusar? Nej, de går inte sönder, okej. Du har också en sån där. Vet fortfarande inte om vi ska samla på dem nu, men det gör vi väl, antar jag. Jag menar, de är ju här. Här hade vi en kaktus nästan. Den får man inte missa. Då ska vi se, har vi missat någon mer kaktus här nu? Nej, jag tror inte det. Då går vi vidare in i grottan här. Oj, oj, 16 fiender behöver vi döda för att kunna komma in i den. Eller för att kunna använda sig av den power-upen här. Och jag sköt någon sån. Vi har dödat 11 fiender nu, okej. Det är väl helt okej, antar jag. Men vad händer här? Lite lava. Ska nog inte gå in där. Ej, what? Där kunde vi inte gå in. Nej, okej. Ja, då så. Nu ska vi se. Vad har vi honom där nere? Boom! Get wrecked. Ja, jag antar att vi måste använda denna grejen sen då. Kanske för att kunna ta sig in dit. Oh, där var det lava. Oj. Vi fick nästan lite Minecraft-feeling där. När man typ är vid lava och håller på att trilla ner. Nästan samma vibe där. Här har vi en katt. Eller är det en katt? Jag tror det. Det borde väl vara. Där uppe har vi en sån snubbe, ja. Men vad är det någon quest snart här som vi kan aktivera, eller? För det känns som att vi har fått väl... Oj, oopsie daisy, nu ska vi se. Rätt knapp ska vi ha. Bro, alltså, okej, jag suger. Så. Nice. Jag menar, vi har ju inte sett några... Eller, ja, nu kan vi inte ens ta den, nej. Kanske var lite dumt, ja. Men jag menar, vi har inte riktigt... What? Varför flög han inte? Han flög inte, ah, okej. Men vi har inte sett den här questen än, så det är det jag blir lite orolig för. Har jag missat den möjligtvis? Skulle kunna vara så, men
Helst inte, va? Oh my god, jag är noob. Så kan man göra. Oj, oj, nej, nu dör jag. Oh, wow, wow. Nu tar vi det lugnt. Nu tar vi det lugnt. Så, nu har vi 16. Nice. Vad är detta då? Är det någon sorts... det där... Ja, vi är odödliga. Jaha. Men inte länge till, va? Oh, jag fattar vad jag ska göra nu förresten. Jag tror jag fattar vad jag ska göra. Jag ska ju ta med den här power-upen. Nej, det behöver jag inte ens. Nej, vet ni vad? Vi gör så här. Vi går till den här snubben. Tjena. I'm so sad. Those pesky lava toads have stolen all my friend's bones. If you help me put them back together again, it'd sure be more fun. Okie dokie, get the bones from the lava toads. Ja, jag har ju redan börjat samla dem, så det blir ju suveränt. Då ska vi se. Men frågan är nu om vi kan göra någonting med den här power-upen. Jag menar, man skulle väl kunna... Ja, man kan hoppa upp hit, va? Ja, precis. Här kan man gå. Då ska vi se, vad finns det här uppe? Någonting roligt måste det vara. Det är ju en väg. Det är det faktiskt. Här har vi en toad. Okej, kan vi ha någon så här lavaboll typ så slänga på honom? För jag menar, han är ju luften över lava liksom, så det är ju inte så trevligt. Ja. Det här känns ju lite svårt faktiskt. Jag vet inte hur de tänker man ska göra det här faktiskt. Man kanske måste ha den här power-upen någonstans ifrån. Men det finns ju ingen sån power-up. Kan man göra så här? Så här kan man göra. Så, det funkar ju. Ja, nice, nice. Då har vi tre nu. Jag tror det här redan hade tre. Jaha, nu har jag tre i alla fall. Ja, här ska vi se. Nu har vi en till sån här, ett sånt här ben, så vi sticker lite och så boom. Get wrecked. Oh yeah. Här tar vägen slut, va? Ja, det ser ut sån här. Då har vi fyra ben. Jo, just det. Vi sköt ju en tredje innan, men vi kunde inte plocka upp den för det var ju liksom på en plattform där uppe. Så ja, det är klart. Hur många gems har vi nu förresten? Vi har 206. Okej, av 400. Så nästan hälften då. Det är ju helt okej faktiskt. Men okej, ska vi göra så här. Vi går tillbaks till det här stället innan här. För det fanns ju en sån här power-up här borta. Om vi typ går precis här. Då borde vi nu bara kunna ta den så. Hoppa upp här. Gå på lavan. Hämta den. Boom, easy peasy. Och så sticker vi upp här. Ta lite krukor kanske. Ja, det var väl egentligen bara det som vi kunde göra här. Så vi får väl nöja oss så. Men det var ingen mer här, va? Nej, jag tror inte det. Då går vi vidare helt enkelt, för vi är klara här i grottan. Då ska vi se, vart ska vi gå nu är frågan. Jag antar att vi bara ska typ fortsätta framåt. Det känns väl som en ganska bra plan skulle jag säga. Ja, vi går upp för bron här helt enkelt, tar lite gems. Här är en snubbe. Excellent, you made it through the Badlands. I knew I'd win that bet. My cousin Gronk is a fool to bet against the dragon. Take this talisman for helping me out. Okej, då får vi en talisman. Det ser ut att vara ett ben. Ja, det är väl coolt. Och där har vi return home-grejen, ja. Vad heter den här? Ancient bone. Oj, den är gammal tydligen. Här har vi en kaktus. Har vi missat någon kaktus? Jag tror inte det. Men vad är det här för någonting? Frågetecken. Okej. Vi... Det är någon sorts quest, typ, antar jag. Så... Den spanade ju typ här borta någonstans, tror jag. Om jag inte minns helt fel. Jag tror det är typ så här, alltså uppe på den här, man kunde gå upp på ett ställe här borta. Jag tror den är här uppe. Nej, det var inte alls. What? Och där har vi missat en grej med, ja. Hur kom man dit då? Kan det vara här uppe? Ja, här är den, va? Det måste ju vara den. Ja, precis här var det, just ja. Då ska vi se nu då. Ja, men det där är ju typ i början nästan, eller åt det hållet. Frågan är om vi ska gå dit nu, eller om... Ja, det är väl lika bra, antar jag det är väl. Ja, jag tror det är precis här till och med. Oj, nu var jag noob. Vi kan väl ta lite HP här. Det är väl typ precis efter här, va? Eller har jag helt fel nu? Det kanske jag har. Vi får se. Det är väl här, va? Ja, men här är den. Då ska vi se. Boom. Nu då? Ja, men det är ju ännu längre bort här, va? Det är ju bland de här, tror jag. Ja, någonstans här. Jo, men här är det ju. Någonstans. Ja, där har vi den. Då ska vi se. Är det sista nu då, eller? Ja, det var det. Nice. Lite gems. Ja, så det var ingen så här skillpoint, eller? Vad var skillpointen då? Catbat Quartet. Vad betyder det? Jag vet inte. Catbat. Kan det vara de fienderna kanske som ser ut som katter? Skulle kunna vara det. Quartet, det är väl typ när de är fyra stycken som typ sjunger eller spelar musik eller så, tror jag. Jag är inte helt säker på det. Men det är väl någonting sånt, tror jag.
Men ja, lite svårt. Men vi går vidare. Jag menar, det finns ändå en, ja, en ganska stor del av banan kvar, tror jag, så vi fortsätter väl. Här borde jag ju ha en sån här boll. Det har jag inte dock. Finns det här uppe? Oh, what? Ja, men här är de ju. Här är ju 4 stycken liksom, så jag antar att det här är kvartetten. Men vad ska vi göra med dem? Alltså, det står ju inte någonting. Det står bara Catbat Quartet liksom, så känns lite svårt. Men vad händer om vi gör så? Då borde ju den spränga den där borta, va? Ser det ut som. Ja, det gör han. Nice, lite gems där borta då. Men här har vi en kaktus med. Jag får inte glömma så. Ja, du fick väl en skillpoint, va? Trevligt, trevligt. Men då är det den här kvartetten. Ska vi besegra dem, eller vad? Vad är tanken? Jag antar det. Boom. Vi får väl bara fortsätta så liksom. Det är väl inte så mycket mer att göra. Boom. En till sån. Skjuter vi honom. Boom. En till, tack. Så ja. Det borde ju faktiskt vara det här bara. Så, ja, precis. Skillpoint. Jag vet inte varför det är en skillpoint egentligen, men ja. Art gallery unlocked. Jaha, ja. Ska vi ta och titta på den då kanske? Art gallery. Okej, sparar ju 2 Riptos Rage. Trevligt. Hunter, där ja. Moneybags, Scarlet Lizard and the Professor. Ja. Puffing Platypus, Kangaroo Thief, Snail Elephant och Snail Rhino. Och så har vi Colossus Jedi, Goat och Jack. Ja, just det, jag har dem ja. Breeze Builder Falcon, Chick and Parrot. De har jag nog inte sett än. Ja. Dolphin Spectators, Fish Spectators and Queen Finny. Ja, de har vi sett, Earth Shapers, B-Tree and Killer Bush. Det är nog nya grejer här faktiskt. Cresta, Satyr and Bippy the Fawn. Mhm, här var det många. Bo Peep, Fire Grub Bucket, Corporal Glug, Sergeant Tub and Colonel Blubland Blubbers. Blubbers, ja. Och så den sista då, Juliet and Romeo. Okidoki. Ja, det var nog lite nya ansikten där, men det gör väl ingenting. Så då har vi gjort allt här, tror jag. Vi skulle faktiskt kunna ta denna saken. Denna. Och så försöker vi snipa den som var här borta. För vi vill ju gärna få bort honom liksom. Han är lite i vägen. Så där. Sen tycker jag väl att vi ska gå och ta de här nu liksom, när vi ändå är nära här. Så kan vi gå runt sen för att ta oss tillbaks. Så ja, vi gör väl det. Okej, då ska vi se. Då har vi en katt här borta. Vi har ju... Oh, här är någonting, va? Det är ett extra liv här. Oj, nu ska vi se. Nu ska vi inte tappa någon liv. Vi ska bara få liv. Finns det något mer? Jag tror inte det. Inte här nere. Då gör vi så där. Och så hoppar vi vidare på de här plattformarna då. Vi borde nog snipa denna, tror jag. Oh, han snipade mig. Kom igen. Boom. Akta oss nu. Så, oj, det här är farligt. Kan vi komma upp dit på något sätt? Jag vet inte riktigt. Det känns väl lite svårt kanske. Här har vi en sån. Nice, då har vi 6 av 8. Okej, här kan vi komma upp. Så ja. Kan man fortsätta på den här vägen nu då, typ, eller? Ja, det ser ut som det. Jag vet inte. Ja, det finns faktiskt lite grejer här. Frågan är om det finns något typ... Okej, det där skulle man inte göra. Oj, nu tar vi det lugnt. Vi kan göra så där. Då kan vi ju ta oss upp här, eller? Nej, det är lite gems där uppe med. Ja, vi borde nog hoppat ner på den då. Okej, då ska vi se. Nu ska vi försöka bara droppa ner på den då. Ja, sådär. 25 gems. Trevligt. Där uppe har vi en sån också, märkte jag nu. Det är ju bra, men vi behöver ju 2 till egentligen. Vilket är lite jobbigt, för jag vet inte vad den sista är i så fall. Och ja, men vi har fått alla skillpointsen fick vi ju. Då ska vi se. Då borde vi hitta en sån här boll igen nu. Det borde finnas här uppe, va? Jupp. Då är bara frågan, vad är den sista nu liksom? Det är ju alltid så att man... vad gör jag? Fel knapp. det är alltid lite svårt att hitta den sista liksom. När det gäller såna här grejer. Det vet man ju. Det vet man sedan tidigare. Vi ska se. Boom. Då måste vi komma upp dit också ju. Det glömde jag nästan, men det måste vi ju. Då får vi väl ta den här vanliga vägen. Det är väl typ enda sättet att komma upp dit, så... Ja, vi har inte så många val så riktigt. Vi ska se över hit. Det skulle ju kunna vara några i början, typ, tänker jag. Men jag vet inte. Men det kan det väl vara. Men 7 av 8, nice. Då får jag väl leta vidare lite då. Just det, här var den, ja. Okej, men alltså... Ja, jag vet inte om vi kan skjuta, alltså om vi kan
skjuta extra hårt när vi är så här superpower, jag vet inte. Vi får väl hoppas på det helt enkelt. Boom. Jag missar till och med. Såda. Nej. Åh. Oh. Åh, oh, man ska bara fortsätta i tanken. Okej, okay, okej. Okay. Ja, men då så. Så där, då har vi den. Thank you, Spyro. Now I can put my friend back together. Please take this as a token of my appreciation. A fairy left it with me a little while ago. Ah, nice. Men då har vi ju egentligen lite gems att hämta nu. Det blev ju dumt. Åh, oh, vad händer? Och han lever igen, eller? Nice. Ja, det var ju bra, antar jag. Han gör så där, han gör så där. Vad heter det? Flossar. Aj, aj, aj. Det där måste de typ ha lagt till i remaken, för jag tror inte ens floss fanns på den tiden, så... Ja, eller ja, det gjorde det garanterat inte, för det här spelet kommer ut typ 90 någon gång. Så... Ja, nej, det fanns ju inte, men ja, då gör vi så i alla fall att vi hoppar in hit. Tar de tre sista gemsen borde det väl vara, va? Nej, det var det inte. Oj då, två gems kvar, oj. Vad kan de vara? Åt det hållet, okej, vi sticker väl dit då. Okej, det är åt detta hållet nu. Det får mig nästan att tro att det är typ i början av banan någonstans, va? Ja, men var? Åh, här var den. Nice, nu har vi alla gems då alltså. Så då ska vi bara sticka till Return Home helt enkelt. Så där någonting, Return Home! Oh yeah! Det räcker inte så bra, men nu är frågan, ska vi köra en till bana? Alltså jag tror inte det egentligen, för jag har spelat in nu i en halvtimme. Och jag tror inte jag klippt bort så mycket, så... Ja... Det blir nog faktiskt bara en bana idag faktiskt, men... Mm, ja, det får nog bli så då. Så i nästa avsnitt så ska vi sticka till nästa bana. Det är ju Crystal Glacier. Det är ju den som är här borta, precis. För det finns väl inget annat vi kan göra nu. Vi har inte upplåst något egentligen i den här banan. Nej. Då så. Då får vi vänta. Eller då får vi avvakta tills nästa avsnitt då innan vi går in i den här banan. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så ge en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!